Men altså, det sitter i blodet, tycker jag. Ja. Jag är född leksing. Ja. I alla fall jag är då det. Och du har fått blivit det. Ja, jag var tills jag träffade Rut då så var jag på hockey ibland då med far. Men sen när hon kom in i bilden då var det bara hockey hela tiden. Är det så att man är 18 år så är man vuxen enligt svensk lag och säger då polisen i Stockholm att nu ska du sova hos oss. Då säger ni ja. För det är inte mitt ansvar. Är det någon som har några funderingar? Nej, då kör vi. Hejdå! Det är roligt att vara på Hovet för det är ju Djurgårdsklacken, den är ju duktig att sjunga. Mm. Och vi också, så att det blir lite stämning innan det. Det ska vara alltså, lite ja, så är det fullt med folk. Båda. Under den tiden vi har varit i lagen, jag vet inte hur mycket folk jag har liksom lärt känna. Ja. Under man blir ju bekant med folk i hela landet liksom. Alla pratar med alla när man är på match. Jag menar, det spelar ingen roll om man är i Norrland eller man är i södra Sverige. Mm. De känner igen en direkt. De som inte är intresserade av hockey förstår ju inte. De gör ju inte det. Nej. Det som vi brukar säga med dansbandsveckan, det kan man inte heller förstå. Nej. Man måste vara där för att uppleva det. Och samma är det med hockey. De som äger fastigheterna här nu, som vi har köpt, får man inte göra någonting utvändigt. Men det första, min första fråga var när vi köpte den här, om jag fick sätta upp en hållare för flagga. Och det fick jag göra. Och det finns ingen annan än vi som har flagga på. Nej, gör det inte. Det är match idag. Annars har jag bara en sån här flagga och sätta upp. Som sitter här jämt. Ja, som sitter här jämt. Skulle vi nu som vi gör idag vinna, då åker den här flaggan upp. Den är lite större. Lite större. Jag har målat korgen och sen har jag samlat autografer på spelare som jag tycker har varit bra genom tiderna då. Så jag har många som är borta nu för tiden då. Som Åke Lassas till exempel här. Sigge Bröms ja. Nisse Nilsson är ja, med där. Jag har liksom varit hem till de flesta ja. Där. Fått autograf. Sen har jag ju, min favorit är ju egentligen Thomas Forslund då. Han vinkar ju till mig på matcherna jämt förr när han spelar varje match. Efter första perioden, ja, han kom in efter, då åkte han alltid över blå linjen och sen hejade han lite. Ja, med klubban bara ja, lite så här.